Paris gröt och en jul så vit och blöt. Ska jag fira julen borta på Hawaii? Här finns ingen korv och knäck, ingen tomte med en säck. Och man slipper de kalsonger på Hawaii. Vem är julkul på Hawaii? I december solen sken. Ska jag grida så olja på skinn och på ben. Med en solskjutsbott på fön. Ska jag glida på renens fjäll. Och bli pepparkaksgubben naturell. Klockor ringa, julen blir en min. Stilla havet, följer mot mitt skinn. För när jag får tippa mig, då blir smykad av. Ska jag skriva hem till you en liten lättebrev för att tala om hur very well jag bor. Men det är ju jävligt länge sedan som jag med penna skrev, så jag hoppas att du fattar vad det står. Jag är frisk och krytt i hänsen och jag har det ganska bra. Och så jag känner mig så stort och bra. För jag känner ganska väldigt gött med Olle varje dag, upp på Anders Jonssons factoryfabrik. Det var väldigt sorgligt som jag hörde att en fest man gick tog här. Och att han blev killen utav en pistol. För han kom i bråk mot Tigos när han gick i landet kväll. Ja, så går det typ i staden Liverpool. Så därför tänkte jag fråga nu när det gamla har blivit skönt. Om jag kunde få fråga dig och be. Att du kunde ta och kom hit i snö för det drömmen som jag har. Och förresten kan du ta din unge med. Trava på kamrat. Allting är fint här i världen. Trava på kamrat, du vet att nu den är mödan värd. När du där genom mig ut i natten bär hem till henne som är för oss båda kär. Trava på kamrat, du vet hur det ska vara. Jag gamle svarten kamrat på vida färden. Gamle svarten, den bästa här i världen. När min vandringsfärd är över väntar gröna ängars klöver på dig. Min trogna gamle.